vara här i min online. Och nu ska vi till Göteborg. Ja! Nu ska vi till Göteborg. Välkomna till ny alldeles spännande video. Jag heter Sigge och nu ska vi åka till Göteborg. Nu är tåget här. Vi ska till tåget. Nu ska vi snart gå. Så snart kan vi två hotell. Det är mustasch tisdag. Alltså de brukar man ha mustasch på. Hallå? Vet du vad jag vill hitta? Jag menar, kan vi köpa en mustasch till dig? Så fint mustasch. Pilen ska vara framåt. Vad gör jag först? Vad fint! Kolla, gör fint! Och så stoppar man i den där, kortet i den. Ja, Björn! Och pilen, ja. Björn, kolla! Vänta. Kolla, Björn! Rakt ner, du måste vara kvar. Kortet måste vara kvar. Björn, kolla! Oj, vad säger du, Sigge? Hotellet jag aldrig har varit på. Var ska jag lämna min skor? Jag tar skorna bara. Oj, oj, oj. Vilka sängar. Hallå, visst är det här det bästa hotellet jag har varit på? Ja, det är det faktiskt. Och finaste. Det är faktiskt fint. Öppna lite här så vi får lite ljus. Ja. Och så, jag behöver gå. Och så, ja, kolla. Oj, lyxigt. Får jag bara lyxa. Alltså, vet du vad jag vill göra i någonting? Hallå, efter badet. Vad vill jag göra då? Då vill jag duscha. Hej, nu ska vi gå och bada i poolen! På Scandic! Följ med! Mm. Let's go to the pool! Hunden! Oh, jag ser ropa! Hej, alla tittare! Hej, alla tittare!
Ska vi gå i trappan? Ja. Okej. Okay. Det borde väl ha gått sex. Nu är en till, va? Ja. Inte det? Jo. Jo. Då går vi ner. Jag kommer att trycka på knappen där. Nu ska vi sluta videon. Men
Vi kan imorgon till Lisbeth och då går in och anmäler en annan. Och hej då! Hej då!